Rashid, kan du fortfarande inte ta som för IS eller? Kan du fortfarande inte ta som för IS? Fördömer du detta? Alltså, du, fördömer ni det och arbetar ni för att de här pojkarna inte ska hamna i de här grupperna? Men fördömer du deras handlingar? Innan jag svarar på din fråga så måste du förstå att den här frågan är väldigt islamofobisk till att börja med. Varför du menar att jag i Sverige ska liksom, du kräver ansvar för mig i Sverige. Nej. Att ta avstånd från någon vad någon annan är. Du arbetar med dessa unga pojkar, alltså du kommer ju i kontakt med dessa unga pojkar. Det... Och därför så har du också ett ansvar, i och med att du är en förebild för dem, så har du också ett ansvar att tala om för dem att jag fördömer att det är inte ett bra agerande. Lyssna, jag fördömer all form av terrorism, oavsett om det handlar om ISIS eller om det handlar om Bashar al-Assads regim eller om det handlar om israeliska försvarsmakten. Jag fördömer även när västerländska liberala demokratier begår en terrorbrott. Så jag fördömer all form av terrorism. Men du fördömer att de pojkarna åker ner? All form av terrorism. Jag frågar bara om du fördömer de pojkarna som åker ner och talar om att det där är inte bra. Ja, men du har försökt ge ett svar där.